ett riktigt ölglas. Ja, god afton, kära vänner, män, kvinnor, flickor och pojkar. Ni är här, ja, ni ska applådera er själva. Och fortsätt ha mat, det pratas på här. Det viktigaste är ju ändå maten än så länge. Sen blir det dans, underhållning och egna gjorda groggbufféer. Janne Bylund heter jag. Som ni kanske hörs så är rösten en bit norrifrån. Uddevalla. Nej. Hövaligen. En bit till. Faktiskt. Men jag har med min kompis som är egentligen hjärnan bakom det här. Någon måste ju vara hjärnan också. Och jag har varit... Ja, precis. Du tittar omkring nu. Jag sätter honom på en massa lördagar nu när han har framhållit dansbandsmusiken med en ära. Och slagit alla publikrekord också. Trots att... Jo, det måste jag säga. Mest betittade programmen på TV4. Fyra veckor på raken. Stockholmarna på TV4 fattar ingenting, men de njuter ändå och har börjat smådansa, inte gnussa, men de har smådansat till Lasse Stefans i alla fall. Man kan inte begära allt. Jag tycker ni ger honom en stor varm applåd. Det är Thomas Döjken, mannen, myten, legenden. Tack så mycket, vad härligt. Och då ska jag fortsätta med en gigantisk presentation av komikern från Umeå. Han är inte lång, men han är snabb och han är rolig, mest mot betalning, Janne Bylund. Han är inte lång men kort. Ja, jag vill inte säga det så. Faktiskt är det så, Janne, att det här programmet, Tack för dansen, som ni alla har sett, kanske, hoppas jag, i alla fall får ni låtsas om det, hade faktiskt flest tittare alla lördagar i rad nu här på TV. Detta sändes ju TV4. Vi återförenade Vikingarna, vi återförenade Bert Karlsson med sina några av alla hans artister. Och sen vi sex med alla sina sångerskor, alla utom Charlotte Perrelli som inte ville vara med. Varför kan ni komma? Vi sitter där borta, kan jag berätta varför lite senare när mikrofonen är avstängd. Med handskrivna lappar skriver ni vad Perrelli gör istället. Ja. Men det var till programma, nej? Nej, det var tre bara. Det kändes som... Förra säsongen var det fyra. Ja, och då förra säsongen var ju faktiskt Lasse Stefans med. Och kan ni tänka er, Lasse Stefans är här. Va? In the house. Ja, det är helt otroligt. Du har ju till exempel rört Olle Jönsson idag. Till tårar. Ja. Nej, vi var med i radio... Heter det Radio 7 här? Det måste vi göra. Jajamän, så vi var i radion och han drog vitsar och pratade om Elvis. Och jag höll med, kan man säga. Och så skulle vi samla på olika saker, så att vi pratade om att vi ska samla på varandras klädespersedlar. Men då sa vi det, är tur att det är radio, att vi har samma storlek, jag och Olle Jönsson. Och det ser ni ju nu att det stämmer på ett ungefär. Inte. Inte, nej precis. Jag ryms i ett av hans byxben. Ja. Det har vi kollat. Men det är ju så, Janne, du är ju en fantastisk komiker. Och du ska ju lagom när vi har ätit upp och det är dags för kaffe och sådär, så ska du äntra scenen. Vet du innan vad du ska prata om, eller känner du av, eller hur funkar det i ståuppbranschen? Jag frågar samtliga i publiken vad vill de höra skämt om, och sen tar jag, nej, jag på ett litet ungefär, jag håller på att samla mig nu, så det är jättedumt att stå här och bli ofokuserad tillsammans med dig på scenen. Men oftast när man uppträder så man kollar lite publiken, nykterheten, könsfördelningen, åldrarna och tycke och smak och egen dagsform. Och men här är du ungdomlig publik. Ungdomlig, snärtig och piffig publik. Ja, så att det blir... Ja, nu är det någon som tog åt sig där. Nej, så det kommer bli mycket skämt om... jag vet inte. Säg att ge det lite tid när folk, för ni ska äta mycket, nu har ni betalt för det, så det är, nu är det dags att ta hem, ta med unika boxen och allt vad det heter, så nu är det dags att lägga på. Ta hem. Just kaffet och panna cotta tror jag det är, med någon hallonjox på.
Så då vet jag vad jag ska prata om, för då äntrar jag scenen. Härligt. Så att när det är dags för kaffe och pannacotta med Hanna Jox på, då är det också dags för Janne Bylund. Då är han rolig, ni skrattar, ni applåderar. Han får inget betalt, men han får applåder. Det är helt okej. Okay. Mm. Ni märker vem som är manager. Ja, det är jag. Vi återkommer som sagt från scenen lite senare. Tack så mycket. Och välkomna! Två kaffekannor att ta från. Brukar jag snäll, Jan? Ja, ni duckar. Ja. Jag kan se på kaffe på den här kaffekannan. Jag sa att du har varit gift länge för du var så himla... Det är den längsta sträckan du vågar gå själv. Hur länge har du varit gift? Ja, precis. Du vet inte. 35. Stämde det? 35 sa han. Ja, du har koll på honom. Det är nämligen så, en man som träffar en kvinna ska ju vara så oerhört tacksam. För vi män, vad ska man säga, och vara snäll. Vi män ligger ungefär 3 år före er kvinnor i utvecklingen och vi kommer aldrig ikapp. Och det vet ju ni damer om. Jag tror att när en man träffar en kvinna, vi män, vi ser en kvinna som vi tycker är fantastiskt vacker. Hon är perfekt i alla avseenden. Henne vill jag ha. Kom i min famn. Medan ni kvinnor, ni tittar efter en kar lite grann som om ni är på väg till en drejningskurs och letar efter en lerklump som ni ska forma till någonting. Utan, ja, men den här sega klumpen, den kan det nog bli något av. Men jag måste jobba väldigt mycket, sätta honom på drejskivan och köra väldigt mycket tills vi får se om det kan bli någonting. Så varje man som träffar en kvinna ska vara så oerhört tacksam. Jösses, vi är ju apor vi män. Det måste vi tillstå alltså. Det är som en man som träffar en kvinna, det är som att börja skolan igen. Du lär dig saker varje dag. Och det är prov jämt. Små muntliga förhör som du inte hade den blekaste aning om. Vad ska kunna det? Nej, det vet jag inte. Jag återkommer. För det är nämligen så, och nu kan några kvinnor bli lite upprörda, det är jag medveten om. Men det är nämligen så att kvinnan har en defekt som inte går att operera bort. Ja, och den sitter inne i huvudet. Och tyvärr, det är ingenting man kan göra någonting åt. Den sitter där, ni kan inte operera bort den, inte bota den, inte där. Tyvärr. Den medicinska termen för den här defekten som alla kvinnor har, det heter minne. Ja, låt det lite otäcka sig förklara för er män, ni måste anteckna. Alltså, kvinnan kommer ihåg saker. Otroligt otäckt. Vi män, vi har en unik förmåga att ta in en sak i en öra, att släppa det på en gång. Vi har ett fritt flöde hela tiden här. Vi hör saker, tappar det på en gång. Ta det här, förutom då någon laguppställning i något hockey-VM 1987, det kommer vi ihåg. För det är viktigt att komma ihåg. Men i övrigt så in med saker och så... Medan kvinnan har en otäckt lagringsfunktion här inne, vilket gör att hon kommer ihåg allting. Och vilket gör att vi är fullständigt chanslösa. Sen är det ju simultanförmågan också. Just det här att hjärnhalvorna pratar med varandra. Det gör den inte på en kar kan jag säga. Nej, det är därför som vi män gör en sak riktigt ordentligt. Även om det är fel. Vi slutar inte för att det är fel utan vi gör klart. Jag vet inte om ni känner till Hallandsåsen. Det är inte många kvinnor på det bygget kan jag säga. Nej. Det är Thomas Dörken. Upplagd. Berätta. Den är upplagd så att först ger man en stor applåd till Janne Bylund. Ja, det är så det var det. De gör sig vackra, ni vet att det tar lite tid, framförallt när män ska göra sig vackra. Det ska spacklas och fixas och sprayas. Men de kommer klockan 21.30. Jag värmer upp med musik så det är bara att börja dansa och jag börjar med en grupp som jag vet att ni gillar.
sticker iväg med min bil. Min Thunderbolt. Jag kör söderut tequila och dans i Mexiko. Ja, jag sticker iväg med min bil.